Johan Hässleryd brukade rusa ner till pizzerian varje gång han fick höra att det satt en stockholmare där. Han brukade då köpa en kebab som han sedan med bakskruv lobbade över stockholmaren medan han tog fram julklappen hans pappa hittat i Hobbygdskatalogen. Om allt gick enligt planerna vände sig då stockholmaren förvånat om. Sen kallades Johan Hässleryd till ett pliktskyldigt förhör hos den naive Birger Sjöberg. Han får väl till ordentliga jävla smällar med det här, va? Det är därför man använder det. Ja, det är det. Och allt rann som vanligt ut i sanden. Har du lugnt nu? Nej.